till ett glas i Svenska Ölkanalen. Jag har precis klippt gräset i spörregnet. Men nu spricker det upp precis när jag är färdig. Trosa Ölkompani hittar på bolaget i Nyköping. Mitt öga börjar bli bättre, men jag ser fortfarande väldigt ljuskänsligt. Så jag ställde mig i ljus konstigt här. Ja, skitsamma. Ska vi läsa det här om? Detta är vår version av, hur tycker det går? Av en amerikansk pale ale, den moderna ölstil som har ursprung i bryggerikulturens uppsving i USA på 1980-talet. Smaken domineras helt av en intensiv fruktighet från amerikansk humle, men här är även lätt rundhet från lite mörkare malttoner. Får inte vara för mycket då. Och vi har faktiskt läst om det där om Trosa Ölkompani tidigare. Den är alldeles fuktig och naturligtvis är det något som ska börja skälla. Väntar till alla bilar åker och då är det väl någon jävla promenadare som kommer precis nu. Sabotera. Så är det. Ja, ska vi testa då? Jag ska kolla på fusklappen. Går inte att göra någonting så att det blir... Ja. Ljus, hazy, fint skum. Ska läsa på fusklappen. 5,4%. Ja, det där behöver vi inte säga. 3,38. Nästan 1000 ratings. 3,38. Vi testar. Hej. Luktar blommigt och fruktigt. Ofta kan jag tycka att vanliga hantverkspails blir lite trista i överkant. Och jag trodde nog det nu också om jag ska vara ärlig. Men den var ganska blommig och trövlig. Bil. Klipp, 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 klipp. Den här är ganska blommig och trevlig. Som sagt, var lite tråkig stil egentligen. Men den här är helt okej. En av de trevligare i segmentet skulle jag säga. Svensk hantverkspale. Tråkigt. Trevligt. Magiskt betyg? Nej. Men för stilen? Bra. Vad kan vi hamna på? 3,38 sa jag va? Bra minne. Alltså, jag måste kolla. Och då försvann det för att prickade. 3,38. Ja, jag hade bra minne. Och så någon jävla insekt. 3,38. Nej, men jag tycker bättre. Otippat bra. Fyra. Ja, för stilen tycker jag det. Lätt jordighet också. Okej, jag drar ner då. 3,9. Nej, sluta nu. 4. Tja. Thank you.